Så har vi her dopbevis. Julia, Lilly, Karin. Fadderbrevlingene. Hjertelig grattis. Så har vi dopbevis. Aksel. Grattis. Og sen har vi Karin. Grattis. Kristina. Grattis. Og Maria. Og så ber vi at dopfamiliene går ned og setter seg. Vær så god. Så fina barn her. Og vi kommer ihåg hur Jesus pratade med barnen och tyckte om barnen. Tyckte jättemycket om alla barn. Och låt oss komma ihåg att barnen är det viktigaste vi har. Det finaste vi har. Och barnen, de är vår framtid och vårt hopp. Och nu ber vi att Ulla spelar. Det ska vara väldigt spännande. Han verkar ganska nöjd med att bli döpt. Ja, det är Johan. Det är bebisivet. Ja, jag är